Merhaba İmkanı Dansk. Aaa sıfırdı. Aaa! Ay ay ay. Levangin Brawl Stars. Så det är jag. Bra William. Ta det långt och fint nu. Ja. Ja, det är lugnt. Nina och så tar vi inte på här sidan. Vad håller vi här? Ja, sitter lite dåligen. Ta det långt bara. Ja. Den stanker lite. Vi får den. Så det är det. Yes! Gött! Bra! Fin fisk också! Fin fisk! Fan vad gött! Oh, den är stor! Bra start på morgonen! Pojken han är hit idag! Mycket bra! Akta fingrarna, han mot tång! Han ligger där. Jag har göttbett idag! Smak, to fisk på tre kast. Den første ramle tog hver år lige bred ved hoven. Den her den fyldte med hele vejen ind. Fisken. Kolla vilken fisk han fick, William. Wow, wow, wow. En tank. Så. Ja, sån. God morgon säger vi då. Det här är en bra första fisk. Jag den tog faktiskt på en ny gammal PT kan man nästan säga. De här hade vi förut i vårt sortiment, men nu tog vi tillbaka dem. Slickstick heter de här. Slickstick. Sexigt namn. Skitfin färg den här också, va? Kolla. Golden head. Ja. Göttbait direkt på morgonen. Hur kul som helst. Fine borre, fine borre, fine borre. Ska vi väga och mäta lite grann? Ska mäta i alla fall. Ja, absolut. Det är inget personbästa, men mäta. Nej, men det är klart vi ska mäta. Ja, den är galet fin. Vi tar bara ihop den här. Ligger på sidan. Ta den här så byter du plats. Det är dock. Nu kan man ju ta bort den här. Så, håller vi ihop den här. Så, du får en fin håll. Du måste visa för fotografen. Där ser han ju ingenting. Vi gör så här. Vänd här, vi gör så här. Vi, nej, vänd. Jag har en bättre idé. Stänger locket på den här bamsen. Så kan han ju lyckas den där, så flyr jag den här väck. cm. Fan vad härligt. Fan vad kul. Woho! God morgon, god morgon och välkommen till ett nytt avsnitt av Sporting TV. Idag har vi med oss William här från Fox Rates Sweden. Och vi startar morgonen lite syvstart. William har fått två fisk på tre kast. Den ene ramlade tyvärr bort lige ved hoven, men den här var en 46'er på en 1300-1400 gram. Det är helt magisk. Och på Jörgbait direkt på morgonen kommer bli en magisk dag. Så häng med oss. Ska ni få se hur när vi fiskar coola grejer för Lövs, för Fox Rates, Strike King, Salmo, allt möjligt. Idag blir det en fantastisk dag. Nu kör vi!
room. Tank town, eller vad brukar du säga? Ja, jajamän. Vad heter det? Slickstick. Nu börjar jag lära namnet till honom. Slickstick! Va? Bleak? Axel, vad heter den? Bleak eller vad heter den? Fine. Den heter Golden Hat. Golden Hat. Den var en hel färg i alla fall här på morgonen. Åh, oh, jag håller i jorden här. Backa undan. Jäklar, kolla, han har ju han har fått lite skada på den ena i jälbågen. Nej. Den fjolen var. Ja. Han har fått lite stryk som liten den där. Han blev en mobbe där de andra. En 40 fisk eller vad? Ja, det är det. Fy fan vad härligt. Gum. Det är kö. Pojken är helt som i strykjärn. Det är bra för gamla gubben, han är trött. Det är så vi ska ha. Du har hållit på här nu i en vecka. Ja, vi har kört mycket nu. Fina abborre. Mycket bra. Åh, ska vi gå med den där. Du har redan fått störa idag så kör vi en fin. Vi släpper den tillbaka. Jag ska ta bort hoven här. Lyck fastna i den. Dags för mig att berätta lite om det här grymma betet som bara på ungefär en kvart har levererat 3 borrar. Tappade dock en, så är det ibland. Men som sagt, det här betet är faktiskt ett bete som vi har tagit tillbaka. Grymt bete, där vi har supervassa VMC-krokar. Som ni ser så vi inte ska tappa fisk, men som händer ändå såklart. Så har vi även, kanske ni hör, extremt mycket rasser i den här. Just den här färgen är Golden Head. Funkat jävligt bra. Första gången jag testade det här, den här färgen i alla fall. Och har levererat som ni har sett. Det som inte ni får glömma med det här betet då, det är att det är UV. Och det som är lite grejer med UV är att faktiskt mycket av våra produkter från Foxrich är UV på något sätt. Antingen hela betet UV eller så har vi lite ögon eller liknande. Det tycker jag gör så att jag fångar lite mer fisk och lite större fisk i många fall. Så kolla in det här betet. Slickstick. Det får ni inte glömma kan jag säga. Det här är ett bete ni ska kolla in och det hittar ni in hos sporting.se. Eller gör vi det? Kanske inte. Ja, men givetvis. På sporting.se där finns alla coola grejer. Perfekt. Han gick eller? Jävlar vad han går. Han går som en galning. Han är galen, jävlar. Inte bara abborren där ligger. De gillar de här stickchat. De är tokiga i dem. Så precis det. Vad fan finns det inga gädda där? Och sen bara tjung. Smak! Slickstick sa jag. Slickstick, det är så mycket stick här. Åh! Ah ja, den är fin. Den där den sitter helt korket ner i halsen då. Men då ska vi nog ha fram Chris Katongo var i betongen. Där har du att byta. Den andra då? Den andra har vi... Har du den andra? Jag ser då på den här sidan för att se det obalans. Ja, vart är han? Nu ska vi inte göra illa. Jag har inte ens sett vad betet är. Ja, det sitter helt ner i gardusken så. Den har bara svalt den va? Lite en fin gädda. Cool mönstring på den här gäddan faktiskt.
Ja, riktigt snygg. Cool. Den är riktigt cool. Den här är fel art och den släpper vi tillbaka. Gör en sån här. Hoppas det blir bra. Ja, det är dansk. Ja. Dags att prata lite vad vi faktiskt fiskar med idag. Vad ska vi göra? Vad kör du med för något? Jag går med din spö idag. Jag kör med Fox Rates Terminator spö nu. Det här är deras multispö upp till 28 gram. Som är rätt trevligt till det här fisket med jerkbaits och shatterbaits och blade jigs och spinnerbaits och sånt. Lite toppig och mycket pulver. Och jag har Livs multiruller. Och där finns ju en hel armé med olika som är anpassad till olika fiske. Den här är anpassad till arbordafiske, der findes for jetfiske og sådan. Rigtig, rigtig fine ruller. Har været veldig svårt at få tag i, på grund af efterfrågen. USA er veldig stor på det, men vi har faktisk fået ind et gæng i butikken nu, så det, de kjennes veldig, veldig bra og veldig skønne at fiske med. Så det er bra greier. Det er jo et mærke, som er nyt for alle her i Europa Løbs. Det har altid været mega stort i USA. På det amerikanske bassmarked og walleye-fisket er deres kusin til Vorden Jøs. Så men nu er det kommet hit til Europa, og Livs ægge Fox, så det er klart, at det findes sådanne gager også. Så det er ret coolt. Det er bra gager. Jeg kører jo faktisk exakt samme grejer som du har i princip, bare at jeg kører en speedspool-rulle. Lite snabbare kan man säga än den rullen du har. Men det är gammal så jag behöver inte vara så snabb. Men annars kör vi faktiskt exakt samma kombo ungefär idag. Ungefär samma grejer. Ungefär. Fiskar ungefär likadant så ja. Det gäller att ha rätt utrustning för rätt prylar liksom. Jajamän, men jag tycker de här spöen här till 20, mellan 25 och 35 gram. Men det där toppi tycker jag är bra till fisket här med jerkbait och shatterbait och spinnerbait och underspinner, vad det nu finns. Det blir mer och mer sådana coola grejer som kommer in från det amerikanska marken som anpassas för våra fiske här på Abborre, Jadda, Jösa i Europa. Det är riktigt skoj faktiskt. Och ja, i Sverige här har vi haft enormt. Och bait jigs och shatterbaits och sådana har ju varit otroligt, otroligt bra här de senaste dagarna. Og i dag har det så været Jørgen, som har været overlægsen, så det er rigtig skoj. Ja. Vi har lite mer utrustning vi skal prata om sen, når vi kommer til lite andre platser sånt der, så den utrustningen kan funka bättre. Og vi tacklar lite andre beten og sådär. Så vi säger sådär så länge. Så får det bli. Nu är det dags för första betesbytet för dagen. Och nu ska jag faktiskt ta och testa lite av våra striking-grejer. En KVD som den heter. Och den är ganska lik slick sticken faktiskt. Det skiljer inte jättemycket. Det som är inte för det som skiljer mest egentligen, det är den här deep-varianten vi har på dem. Den grunda varianten skiljer inte så mycket, men själva deepen på KVD går extremt djupt jämfört med den här. Och det gör ju att just nu fiskar vi grunt, så jag behöver inte prata så mycket om det, men det som är värt att nämna i alla fall är att fiskar du djupare vatten så kommer du verkligen ner med grejerna ordentligt och kan få abborren att stiga och ta ditt bete. Om du fiskar djupt såklart. Berätta vad som händer. Ja, det går inte så bra med mig. Jag och min rulla är inte så bra kompisar, så det här händer just. Lina hela elmotorn och ja. Nej, den gick aldrig i elmotorn. Nu går det inte det? Nej, det var tur det. Nej, den bara knyter om. Jag hugger på lite titt som tätt i alla fall. Det är kul att det händer någonting. Eller vad säger du, dansken? Hur kul som helst. Du tar hoven. Ja, jag tror jag kan ta den här. Du tar den utan hov. Han sitter bra. Ja. Tackla om till en jigblade. Funkar ju bra den med. Så till tre kast så kommer en liten gädda. Men det är kul den med. Nu får jag simma tillbaka.
Stack den. Det är bra det. Här kommer den. Ja, jag måste hinna vid vinden här. Jag hinner inte med. Du fångar dem fortare än jag kan se i blodet med. Är du med då? Ja, jag är med. Den är fin. Den är fin, den här står. Så ja! Tank! Vilken tank! Fan vad gött. Pojken, han är on fire! Fan, han krassar mig totalt idag. Fan, vad kul! Den här är fin, den här är riktigt fin. Totalt här, här inne. Ja, den är en bjässe det där. Smack så är det bara. Det är bara... Ja, jäklar, alltså hela dagen har verkligen varit spinnstoppet som alltså, gäller. Alltså. Till och med på jigbladen alltså. Det är helt stört. Snabbt, ganska snabbt vevat hem liksom. Och sen ett kort och ibland lite längre spinnstopp och sen så bara suger i. Så jäkla kul alltså med det här fisket. Vi ska se om vi får loss betet hemma. Det är roligt. Fan, idag får jag smisk på stjärten. Det är skönt. Gubben är väl vara trots det. Det är perfekt. Ja. Vad har du där för titta då? Vad säger du här för någonting? Jag tror den heter stickleback. Stickleback? Jag tror det. Jag är inte helt hundra. Vad är färgen heter? Fox Raids, Blade Jigs med en stickleback som trailer. Han är helt vilde. Ska vi ta en liten check på den här fisken? Oj, oj, oj. Kolla vilken tank. Det är grov alltså. Fan vad härligt alltså. Det är grejer. Det är kul. Ja, det är riktigt kul. Det är kul. Det är kul. Ska vi mäta och se vad den där är? Den där känns lite fin va? Vi kan vi mäta då. Vi kan mäta den. Vi kan mäta den och se hur lång den är. Vi kan vi fixa till den här. Det ligger så mycket här grejer överallt. Det är helt sjukt vad grunt de står alltså. Ja, de står där inne i deras macka. De här är ju vackra med alltså. Kolla. Det är fint. Klockan 47. Fan. Var du klar, Kermit? Ja. Jag tänkte jag blir ute och får se lite. Det spelar ingen roll. Det är viktigt för att få med en. Det har han. Fluff! Bra! Fan! Till slut! Till slut där kom den. Boom! Boom! Det var fin. Det var en fin fisk. Kolla, den där var ju riktigt tjock och fin. Tog på en Fox Rage, Blade Jig, med, vad heter den här skattfisken? Det är en slickshad. En slickshad. Den här var ruskigt fin. Oj, oj, oj. Ja, kolla, fina färger. Den här börjar bli ett topp så. Börjar bli rund om magen. Ja, de är otroligt fina. Kolla vilka fiskar, det är magisk, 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 magisk. Fantastisk. Jag blir lycklig.
Då är det så här va. Ni ser att jag har några boxar i handen här. Och det är faktiskt två av mina favoritboxar. Och två boxar som dansken här också faktiskt gillar extremt mycket. Och det är våra Stack and Store boxar. Finns i många, många olika varianter. Men de här två som är med mig idag har vi Deep-varianten. 37x30. Sen så har vi Shallow som är 37x00. Och de här boxarna är ju väldigt, väldigt unika faktiskt. Det som gör dem speciellt är att vi är faktiskt de enda som gör de här boxarna. Just de här hårda boxarna måste jag säga. De här är jäkligt, jäkligt slitstarka. Vilket gör att de tål mycket. Vi kan se ett bra exempel här. Inga problem. Hoppa lite på dem. Släng dem i golvet om ni vill. De tål sjukt, sjukt mycket stryk. Och det gör ju att boxarna håller mycket, mycket längre. Sen då. Det här är ju lite unikt och speciellt. Jag går in på golvet här nu. Så är du med och filmar. Ni ser här finns det som hål. Och som man kan alltså... Har du fisk? Ja, jag tappade den. Jag hade en riktigt fin båda. Jag vill överraska, men ramlade av. Ja, vi fortsätter. Vi skiter i honom här bak. Ja, det som man kan göra då det är att man kan stapla de här i remmar. Och nu kommer en helikopter här bakom det. Får du med ljudet ändå? Då var jag tillbaka från lite break idag. Som sagt, var tillbaka dit. Det man kan göra med de här boxarna är att man kan stapla dem så att de klickar i på ett väldigt bra sätt. Vilket gör att de har stabilitet i dem och de rör sig inte runt i båten på så mycket. Så har du alla boxar packade, kan du stapla dem hur högt du vill. Ju mer boxar desto högre blir det ju liksom. Och även här så håller det ju att stå på. Du kan ju nästan bygga ett kastdäck om du vill liksom. Varför inte bygga ett kastdäck och stäcka en stor boxarna? Så kolla in de här boxarna. Sjukt bra boxar. Älskar dem. Har aldrig haft en bättre box faktiskt. Och kolla in dem på Sporting.se eller Roxengatan. Vad heter det nu? Nej, Radiatorvägen 15. Radiatorvägen 15. Roxengatan, det är vår kompis som får uppleva det båda. Ja, där kan du också hitta. De har en singel också. Jag har hamrat på ganska bra nu, jag och dansken här bak hela förmiddagen. Då. Och nu var det dags för att göra ett litet byte av plats. Och vi har faktiskt valt att välja ett lite djupare ställe. Vi är mitt på dagen ungefär. Och ibland kan ju abborren gå ner och ställa sig lite djupare eller vara lite skyggare så där kan jag tycka i alla fall. Jag är ingen kustfiskare så, men det lilla jag vet om det här stället eller kusten som sagt var att ibland på dagen så kan de kliva ner lite. Så vi följer en ganska djup kant här. Fortfarande håller oss ganska nära grundet men det är en brantare kant i alla fall. Och jag tänkte byta lite bete faktiskt. Dansken hamnar ju på med det vanliga liksom. Vad kör du nu då? Kör du... Jag kör 17 grammar. Ja. Gått ner lite i tyngden. Om man säger så. Men jag ska faktiskt testa ett av mina lite mer favoritbeten faktiskt från Salmo. Hornet. En gammal klassiker för många. Och den brukar faktiskt leverera en hel del fisk. Så ska se ifall det kan göra det idag. Och till det här lilla draget då. Så använder jag ett av våra billigaste. En serie som heter Prism X. Det här spöet är ett ganska schysst allround spö faktiskt som jag får tycka till själv. Medium spin upp till 21 gram. Kastar det mesta helt enkelt. Billig combo med en Voyager rulle. Det här är en lite mindre rulle. En 1000 storlek. Kanske skulle haft lite större rulle. Men det funkar bra. Som sagt,
Vi får ändå en ganska bra balans i spöt som ni ser. Så ifall ni vill ha ett billigt spö och ändå ett bra spö, så kolla in den här serien, Prism X. Funkar jättebra. När jag fiskar hornet framförallt, som är ett väldigt enkelt bete som alla kan fiska med. Du kan använda det till det klassiska, bonatrollning ifall du vill det. Funkar jättebra. Ett grymt bete att bara ha och släpandes efter båten. Tar alltid fisk. Men sen kan du även bara traditionellt spinna hem det. Då brukar jag veva och stanna. Veva och stanna. Alltså väldigt klassiskt helt enkelt. Och det kommer som sagt oftast i spinstoppet, huggen. Men vill man så kan du även twitcha den här hem lite. Och sticka den ut lite mer på sidorna och göra lite större profil. Som sagt, det är ett väldigt litet bete, så ibland så kanske du vill ha den sticka lite ut mot sidorna. Visa lite mer sida som sagt då. Skitbra bete. Jadda. Där var den. Sen var på bra. Oj. Perfekt. Jära. Boom. Jag tog ett tag innan fisken kom nu. Kom. Ta tag. Jag kan inte ta jävlarna. Jag kan ta något. Ja. Så gamla farmor får vila lite. Nej, det handlar inte om det. Jag tar blodmedicin. Så jag kan inte ta på pikenagels, för då blöder jag i 3 timmar. Så jag får inte ta jävlarna längre. Det är jag som har tagit den i alla år. Till och med Stockis fick läsa att ta den på slutet. Jada. Boom. Bully vimp. Bully. Boom. Grymt ju. Ja. Oh ja, boom. Den här hoven är ju faktiskt något vi kanske ska ta och prata lite om. Det är en fisk igen. Nej. Det som är unikt med den här hoven då, lite olika funktioner har den. Ett, vi har ett ganska schysst handtag här. Så du kan lyfta och ha bra grepp. Sen kan ju den här bli väldigt liten och vikas upp väldigt snabbt. Har man en liten knapp där. Först gör man så antingen att man skjuter fram den här. Så. Har man den så här. Vill man vika ihop den helt. Trycker man ner där. Kommer vinden bara för det. Sen så drar man ihop den. Så. Så blir den väldigt liten. Får man fisk så är det snabbt ut. Ut med den, tryck ner den. Så är den färdig. Ska vi göra så att vi lämnar den här sträckan här. Då. Sen så sticker vi till över bara en liten bit. Sen så kör vi den några kast och händer ingenting så sticker vi tillbaka. Vi har ändå haft massa fisk där. Ja, säger. Absolut. Då gör vi det. Nu kör vi lite. Köra båt. 100%. Är det här du vill fiska? Ja, runt den här. Va? Ja, runt den. Ja. Vad har du typ här då? Här är 2,4. Ja. Det är perfekt. Det är bara spang i
Stilbamsen. Ja. Vi testar en friliggande grunne nu. Som ligger med lite sten på toppen här. Vi rundt om hele grunnen her, der er 4-5-6 meter. Og der hvor vi ligger nu, er der 2-2,5. Så vi ser om der kan blive trykt nogle abborre op mod kanten. Og på viksiderne, hvor der bare er der kylde med, men vi helst vil vi have der med randige ritterne. Så nu giver vi den chance her på den her frilæggende grunde. Anders så åker vi tilbage til hvor vi började i morse. Der var faktisk ganske godt om fisk. Så kan vi, kommer vi afslutte det der, om det er så. Og nu har vi gjort kanskje dagens sidste forflytning. Bytte lidt i beten. Jeg har sat på en Strike King, en Thunder Cricket. Et chatterbait fra USA, som Fox sælger, og så satte en Fox Spiky Shat, yep. The Motor Oil, i retten på den. Se om vi kan få dem til at gå i gang på de andre fejre. Nu der har været sikkert at nogle timer her, så vi har testet den 4-5 ulike platter. Tager vi, ligger der et stengrund her i midten. Tager vi det her tester, ser hvad det giver. Så det kører vi, og sådan kan det. Vi får se om det bliver sidst forflytning eller ikke, men det lyder åt det. Vi kører lidt det først, så får vi se. En riktigt, riktigt bra grej att ha med sig när man är ute på sjön, det är att faktiskt ha med sig en väska som är vattentät och som tål mycket vatten, för det är lätt att det regnar och stänker in vatten när man är ute på sjön liksom. Och det här har ju vi såklart i vårt sortiment. Massa olika Voyager-väskor som tål mycket vatten och slitstarka. Det här är en liten variant, det är våra minsta bag vi har i den här serien, och som ni ser här så kan jag se här i vad jag har för grejer med mig. Så har jag lite tafsmaterial, kan jag kolla i. Ja, men just det, där är den lådan. Plockar upp den. Öppnar den, plockar ur. Just nu har vi lite spinnerblades och liknande här i. Men de finns i många olika varianter. Och vi har faktiskt gjort en liten film på Fox Rage kanal. Som ni kan kolla in ifall ni vill veta mer om våra väskor. Så kika in där. Känns bättre eller? Mycket fint. Det är ingen storlek på den. Nej, nu skippar vi hova. Får lite film i uten. Perfekt. Underkastet med Thunder Cricket for Strike King. Det gik jo ret bra det her. Det var ikke en bjæsse, men det var også så fin en abort. Kolla hvor vakker den er. Ja. Den har bare smoked den her nye. Den sidder perfekt koket midt i overlæppen. Lige så der. Upp, så slipper den. Thunder Cricket. Borre. Nice, va? Det var ingen stor den här, men ack så fin. Oj, oj, oj. Nej, det där var inte kul. Det där var fan. Jag har kastat och kastat och kastat och sen så bara... Smack! Kolla, jag rakt ner eller på att leka lite med betet, så kom ett sånt jävla as, alltså den var stor. Den var stor på riktigt faktiskt. Ja. Missa betet och simma iväg, jag såg hela fisken. Nej, det där var... Nej, det där var surt. Nej. Fan. Det händer ibland. Ah!
stor alltså. Dagen är slut. Jajamän, en fantastisk fiskedag med massa fisk och massa action och massa roliga prylar. Det har varit riktigt, riktigt skoj. Och pass på att tacka William för en grym dag här. Ja, det är roligt att få fiska med alla Foxys grejer. Och så vill jag passa på att tacka alla er som har tittat, alla ni där ute. Och pass på att följa oss på alla sociala medier. Det finns Instagram och Facebook och TikTok och vad vet jag. Och så kan ni hänga med i alla framtida äventyr. Tackar vi för idag. Ha det så trevligt. Hej då! Hej.